Vi staplar ett torn här. Ja. Se hur långt vi kommer. Så. Tack så mycket. Tre. Du får inte fisk. Dummer. Och nu när hon har den bakom. Och den har bara en klo, mamma. Kanske den växer ut. Kanske den växer ut till imorgon. Ska vi se. Det är tungt. Några kilo kräftor kanske. Känns ganska tungt. Oj! Det var några små kräftor. Det sa jag. Ja, men titta, det står kräftan. Kan jag få hälla ur dem här då? De låter så äckligt. Låter Är det en stor kräftan, va? Kanske. Sen är det bara en klo. En. Två. Ja, det ser ganska fin ut. Så. Stora nu. Får vi köra någon? Blir det en kräft?
Var det otäckt? Kokar jag nu. Mm. Sätter du på det? Han är ganska rosa, va? Mm. Här är den sista kräftan. Mm. Hejdå. Släng i dem. Thank you.
Det var ju ändå rätt många. Kom. Mm. Varsågoda. Ja, jag kan inte göra någon paj i år. Doftproducerad också. Hur äter man den? Får lära mig. Vid av då? Vid av stjärten. Mm. Jag äter inte stjärtar. Det tror jag. Jag kommer typ inte gilla det här. Sånt att skruva loss stjärten liksom. Mm. Det är trevligt det. Och rycka av en arm. Det här känns... Jag tror jag känner lukten av kräftorna. Men det var ingenting här på bordet. Mm.